true self is without form. A chance to focus. Peace be upon you. Upp på bilen och sätt dig så. Åh oh, gud. Nej, kom igen. Det kommer vara farligt. Ja, du vet. Jag ser inte dörren överhuvudtaget. Kan skita det här. Ah, fuck. Det där var jag står. Jag glider. Det är lite jobbigt. Va? Du, fuck. Jag hoppas du ser någonting. De kommer bakifrån. De sköt ihjäl mig. För nära deras spawn, de kommer från alla håll. Taket. En av fördelarna med att du tänker Torbjörn på det stället är att Turdun stiger igenom. Det hade varit bättre om du svarade längre fram tror jag, för att jag gled när jag stod på det röda taket. Jag kunde liksom inte stå stilla. Jag tog deras healer. Yes. Healen död. Jag är död. Incoming. Det är inte bra där, jag ligger
Alltså... Aj, snabbt. Alltså, hur kan jag inte döda henne? Jag kommer gå och stunna dem så fort jag får chansen. Oh, careful. Ah, fuck, hon är rest alla. Tranquility. Sniper. 60 seconds remaining. Aj, jag fick en sniperskott i mig, jag vet inte varifrån, men det går inte så fan. Sniper är död. Ja, men vad fan, fick jag honom i ryggen? That aim though. Någon har kört Quake, det märker jag. Han har spelat Quake.